Så. Då är det dags för en 13-14 Black Diamond. Bonus pack inside. Om man vet att det är ett bonuspack i, är det verkligen en bonus då? Det är frågan. Bonuspack. Tomt. Jag ska bara tända snabbt. Så. Då kör vi, mina vänner. Black Diamond. En av mina favoriter att öppna. Här i kan man fasen få vad som helst, känns som. Okej. Weird. Längst fram i det här paketet. Rookie Gems. Eric Jelena till Devils. Och under den kan vi ha ett riktigt bra kort. Oh, nice. Numrera till 100. Hardware Heroes. Montreal. PK Subban. Och de där är inte allt för lätta att få tag i. Decoy. Och två base. Har du skrivit det? Har du skrivit det? Annars löser vi det såklart, men... Black Diamond. Ja, det har du skrivit. Det är lugnt. Baseback. Triple Diamond på PK Subban. Även den till Montreal. Flyers. Dave Schultz. En dubbeldiamant. Oj. Missar jag till och med en hel låda. Basepack. Här kommer något kul. En till, vad fasen. Jag kommer inte ihåg att det skulle vara så här i de här, men ja. Boston. Rookie Gems. Carl Söderberg. Och sedan har vi Quad Diamond Red. Dale Hawerchuk. Nummer till 50 och till gamla Winnipeg Jets. Vilket alltså blir Arizona Coyotes. Arizona. Får den. Double Diamond. Scott Hartnell. Och Flyers. Triple Diamond, Montreal, Carey Price. Ja, snyggt.
En Quad Diamond Rookie Gems till Toronto, Morgan Riley. Och för er som inte vet, ju fler diamanter som det finns, ju bättre kort är det helt enkelt. 4 är max. Basekorten har en diamant. Här till exempel ser ni då Vancouver. Rookie Gems, den har 3 diamanter. Vancouver. Vad menar du, Rodrigo? Säljkort. Oh, nice. Mats Sundin, Toronto Maple Leafs Quad Diamond. Toronto. Can you speak English? Snyggt. Nice. Sean Monahan, Calgary Flames Quad Diamond Rookie Gems. En Triple Diamond, Edmonton, Taylor Hall. Och Hextall, Flyers, Double Diamond. Och vi ångar på med snygg då. Boston, Cam Neely, Dual Jersey. En gul och en vit, jersey vit. Cam Neely. Han har Flyers alla double diamond i den här eller? Steve Mason. Ja, kolla här då. En double diamond till. Braden Chen. Flyers. Kom igen nu då. Ducks. Corey Perry. Corey Perry. Och den här är också rätt trevlig. Pittsburgh Penguins Quad Diamond Mario Lemieux. Jersey, Buffalo, Mark Pysyk. Mark Pysyk. Så, och så ska vi se vad vi får i vårat bonuspack. Det här kan vara helt okej alltså. Upper Deck Ice Premiers
till Columbus Blue Jackets. Boone Jenner. Nice. Jag måste kolla upp bara. Om man kan finna det någonstans. Är det någon av er som är sugna på att plocka en egen box? Jag känner att det är det vi behöver göra idag.